Det är skönt att få vila ibland. Ja. Har ni dansat mycket? Det här är ju helt aktiejobb. Ja. Vi kommer bara precis hela dagen. Ja. Men det, ja. Hur länge har ni hållit på nu? Ja, så klockan 10 hade vi. Klockan 10. Klockan 10, ja. Ja, det är ju fantastiskt. Ja. Att ni men det är ju, folk dansar från hela Norrland. Så det är inte bara en. Det är jättemånga.